Nu är det bara några minuter kvar tills vi ska börja släppa in allihopa. Och folk som står där nere, de är jättenyfikna. De har hoppats på att komma in tidigare helst. Och de ska ju få känna att det här är så mycket den internationella känslan, hotellkänslan, New York-känslan som det faktiskt är i projektet. VIP-visningar är extremt viktiga. Det är här man tar emot de första anmälda kunderna, de viktigaste kunderna, så att man äntligen får chans att visa på plats hur bra det här projektet faktiskt är. Så nu är det bara så här på med leendet och ut i solen och ta emot dem. Och lycka till! Nu kör vi! Spekulanternas intresse känns jättepositivt. Alla har verkligen leende på läpparna när de kommer äntligen komma in i visningslägenheten. Utsikten är gratis. Den kommer med på köpet. Säg till om det är någonting nu. Niklas är den som är ansvarig på plats. Det är han som vi skickar alla svåra frågor till och det är han som liksom smörjer upp kunderna och säkrar att vi verkligen får göra några försäljningar. Niklas har gjort det här hundratals gånger tidigare. Han skulle kunna göra det i sömnen. Det är också därför han är Sveriges duktigaste mäklare. Nu kommer ni att mingla lite till då. Mm. Eller hur? Ja, det var jättekul. Det här evenemanget på Continental har ju varit perfekt. Massvis med nya möjliga kunder. Fler kunder än vad jag har lägenheter. Jag håller på att sälja lägenheterna där uppe på taket. Nu är det bara att försöka se till att få avsluta precis allting. Allt ska bort!